Ja, här har vi henne alltså. Noni Bau, eller Jonna-Li Parmenius som hon egentligen heter. Idag är hon en av våra absolut mest framgångsrika hitmakare. Men där och då, ja, då har Noni Bau tröttnat på att hennes egna artistkarriär inte vill ta fart och istället börjat göra musik åt andra. Men då stöter hon på ett annat problem. Du har för konstig röst. Och du borde ta in en demosångerska som sjunger in dina låtar. För att din röst sticker ut för mycket och är för konstig så där. Men en annorlunda röst, det är knappast ett hinder för Avicii. Han skickar ett beat och Noni Bau och hennes team, de lägger på text och melodi. Do you think about me when you're all alone? The things we used to do and used to be. Ja, vi skickade in det tillbaka till honom och sen så tog det väl typ ett år eller någonting innan jag hörde något om den här låten. Så jag hade liksom inte glömt bort den. Ja, och så går livet vidare. Medan Avicii flänger kors och tvärs över världen kämpar Noni Bau på i studion. Och nästa gång hon får höra om låten, ja, då har den gått raka vägen in på första plats på Englands listan. Men det var otroligt stort. Alltså man har suttit så många år och hållit på och harvat i den här källan med olika låtar som inte har blivit någonting av. För man skriver ju så otroligt många låtar och det är så få som ändå folk överhuvudtaget hör. Så det kändes ju otroligt stort.